SCA är Europas största privata skogsägare. I våra skogar lever tusentals arter. Att utveckla och bevara biologisk mångfald är det viktigaste hållbarhetsmålet i vår skogsskötsel. Den biologiska mångfalden är en förutsättning för välmående och livskraftiga skogar som står väl rustade för klimatförändringar. Men även om förutsättningarna för den biologiska mångfalden förbättras, finns det arter som har svårt att finnas kvar och sprida sig i den brukade skogen. När vi på SCA inventerar våra skogar identifierar vi de områden som har högst naturvärden. På så sätt kan vi sätta in rätt åtgärder på rätt plats. Våra 203 ansvarsarter är arter som vi tar ett extra stort ansvar för att de ska trivas. Ett exempel är den vitryggiga hackspetten som har etablerat sig i våra lövskogar i Västerbotten. Och i Ångermanland har förekomsten av marksvampar utvecklats positivt efter riktade naturvårdsbränningar. Det betyder att våra insatser har gett positiva resultat. Inte bara för våra ansvarsarter utan även för mängd andra arter. Skogen kräver tålamod. Det tar tid att få genomslag för de åtgärder vi genomför. Mer forskning behövs om vilka åtgärder som ger störst nytta. Men vi ser redan nu att vårt arbete ger resultat. Och bara det är ju värt att gå till jobbet för.